Tratantillo lot f of x. Elikkä me x upphöjt till 2 och visa att f av 3 plus 4 i parentes inte är lika med att f av 3 plus f av 4. Okej, ska vi titta. Så tittar vi först nu då. Kan vi väl räkna f av 3 plus 4? Det är samma sak att säga f av 7. Så vår x är 7, så har vi 7 upphöjt till 2 är lika med 49. Och sen vi har f av 3, så har vi 3 upphöjt till 2 är lika med 9. F av 4, 4 upphöjt till 2 är lika med 16. Så f av 3 är därmed f av 4 är lika med 9 är därmed 16 är lika med 25. Så har vi 49 är inte lika med 25. Det vill säga f av 3 är därmed 4 är inte lika med f av 3 är därmed f av 4. B. Han säger den. F av 3a, som vi kan väl räkna den, f av 3a betyder att vi har x, det här är vår x, så har vi 3a, hela den upphöjt till 2, så vi har 9a upphöjt till 2. Men 3 f av a betyder att vi har 3 multiplicerar med den som vi får här. Vi har a upphöjt till 2. Den här, den. Så den här delen är bara den delen, den här delen. Okej, så vi har 3a upphöjt till 2. Så 9a upphöjt till 2 är inte lika med 3a upphöjt till 2. Det vill säga f av 3a är inte lika med 3 och 3 av f av a. De är inte lika.